svenskat land jämfört. Vi har jättebra viner också i det här området. Superställe. Dit vill jag igen. Vi får snacka lite här. Jag ska bara... Hi guys! We are sitting here, me and Conny Andersson, here at the Snus and Matchstick Museum, I believe it's called. Snus och Tändsticksmuseum at Skansen in Stockholm. And Skansen is like an outdoor, what would you call it? It's like an outdoor open museum. Open museum. It's an open museum. And they actually have a Snus museum here, which is, of course, why we are here. So welcome to this special. I believe that what we will do in this special is have an impromptu chat here about the tobaccos that go into Swedish snus. But we'll do it in Swedish, so I'll have some editing work for the subtitles, but we'll sort it out. So, tjena Conny! Kul att träffas! Mycket trevligt! Du har tagit med lite prylar här. Mm. Jag ser att du kommer inte att lämna det här rummet på ett tag. Nej, en liten glömfars alltså. Det är den jag smaksätter craft med. Vi har en hel rör. Jag har mer av vad vi behöver. Så det är, vi är tre på den där till att börja med. Perfekt. Vi har ett par timmar, så det, det kan bli bra det här. Nej, men så här med mig, vi sa ju att vi skulle prata lite om vad det är för tobak vi använder i svensk snus. Yeah. Och sista, vad du använder att säga. Vad jag använder och vad alla andra använder. Yeah. Jag kom ju från cigarrvärlden från början. Mm. När jag började på Swedish Match. Och, yeah, och den stora grejen för mig när jag skulle börja jobba med snuset. Mm. Det var väl att... tobaken i cigarr, premiumcigarrer, så är tobaken allt. Inga smakämnen eller någonting. Nej. I snus så har du ju tobaken och sen salt och vatten och smakämnen. Det är ju egentligen det man kan säga. Men att tobaken var ganska smaklös. Mm. Och varför, men väldigt bra i kemi. Mm. Men det är ju egentligen det som hela idén runt craft i snus väckte sig från. Var tobaken från början. Men jag tänkte vi skulle... Att det går helt enkelt att göra bättre tobak i snus. Ja, det finns, det går att göra roligare grejer. Ja. Sen så kan vi inte säga att det där smakar bättre. Nej. Än det. Nej. Men det är två olika saker. Det kan jag göra som resistent. Ja, ja. men jag vill göra ett snus som har bättre kvalitet på tobaken. Ja. Så ska vi säga. Så man kan säga att traditionellt så har inte snus riktigt, det har inte riktigt handlat om tobaken på samma sätt som för cigarr. Nej. Nej. Det har det inte, för där har du, vi använder helt olika typer av tobak. Ja. Vi har 5000 olika typer av tobak. Viss tobak passar bättre för snus, viss bättre för cigaretter, andra bättre för pipotobak. Yeah. Och sen så är det vissa som passar mycket, mycket bättre för cigarr. Yeah. Så det är en jättestor skillnad. Men det är inte, och jag har ju både jobbat med cigarr, pipotobak och snus. Mm. Jag vill ju inte bara använda den traditionella snustobaken. Jag vill ju gärna addera med lite annat som jag tycker egentligen är... smaka mer den tobaken. Yeah. Sen kanske inte har alltid den bästa kemin, men det är ju sånt jag får laborera med efterhand. Det är ganska mycket snus som man känner att det måste gå ju bättre. Mm. Så hur gör man det bättre? Först och främst, det här har den här burken. Yeah. Det här är skälk. Smaskigt. Ja, det är väl det tråkigaste som finns inom tobaksbranschen. Ja, nu var jag ute och sprang och hämtade det där, ute på lilla tobaksfältet var här runt hörnan. Och vad jag ville förklara egentligen, det var ju hur det här, de här små träpinnarna, är ju det man adderar till eller snuset idag. Mm. Och det här är ju skälken, och det är ju mittnerven på tobaksbladet. Det är bara den alltså? Ja, och det här köper man, när man köper tobaken så får man ju bara biffen. Mm. Så, och så köper man det här, kommer, har de sorterat ut åt dig. Okay. Så du adderar det här till ditt tobaksrecept. Du måste alltså köpa det separat? Ja, så det här drygar du ut. Och det här används till cigaretter, dålig piptobak och till snus. Och beroende på, och det här kostar 50 cent. Mm. Biffen ligger på mellan 6 till 16 dollar. Mm.
Så det här är billigt utfyllnadsmaterial. Jo, det är 30 gånger billigare. Ja, och det finns, ingen smak och ingen nikotin i det här. Och uppskattningsvis, hur mycket av det används? Det beror på... Ja, men ett par välkända märken har runt 42%. Det är riktigt högt. Ja, mm. Jag tänker inte nämna vilka. Nej. Men, och vissa bolag har upp mot 50%. Ja. Det vet jag. Och tänker att konsumenten inte känner skillnad? Nej, tyvärr så gör de inte det. Nej. För vissa tycker ju att det jag gör är lite bittert. Och okay. Det blir visst med lite mer bitterhet i den här produkterna. Mm. Jag gillar det personligen. Men har man snusat ett snus med 50% av det här sen man började tills man är 35 kanske, ja, så kanske man har svårt för de här bittra grejerna. Men jag brukar jämföra ungefär, har du druckit Carlsberg hela livet och så får en IPA, så är den bitter. Man vänjer sig vid IPA efter ett tag och inser att det är bättre. Ja, och gå från IPA tillbaka till ett vanligt Carlsberg eller någonting. Nu ska jag inte säga Carlsberg, men en vanlig lager. Ja, ja. En dålig lager. Det finns bra och dåliga lager. De flesta så kallade makrolager. Ja. Så är det ju det tråkigt. Ja. Så det här är bara tråk. Det här ska vi inte använda. Det vill du inte använda? Nej, det tar vi bort. Men det används till stor del på svenska snusmarknaden? Allt snus som ligger i rund burk. Ja. Förutom den här då, och i kardus från Swedish Match. Ja. Och det tjänar bolagen stora pengar på att köra. Ja, det här är absolut. Det är skräp. Men är det, för många av de traditionella lössnusen känns ganska milda. Ja. Dels är det väl att det inte är så mycket smakämnen i. Men kan det ha att göra med också att det är mycket skälk? Ja, absolut. Det är så. Ja. Så jag tycker många är lite för milda. Ja. Jag har haft diskussioner med flera från andra bolag om det, och vissa bolag vill ju, vissa av de anställda vill ju att man ska försöka dra ner på skälken i sina produkter för att det blir bättre. Ja. Men sen är det en kostnadsfråga. Men då skulle man kunna se att vissa bolag kanske kör en separat motsvarande craftet. De lär ju inte ändra recepten på de existerande. Nej. Utan då är det väl om de gör nya produkter där de säger att här är det här så är kallad all laminar. Ja, ja. Visst. Då blir det knälligare för mig igen. Ja, det vill nej, nej. Nej, jo, nej, men jag önskar att det kunde. Jag är avundsjuk på ölbranschen. Det som har hänt de sista 10-15 åren inom öl är ju fantastiskt. Hela utvecklingen med de här småbryggerierna är ju helt magiskt, det som har skett. Det är bättre än andra, men alla använder mycket bra råprodukter. Ja, och utan bra råvaror så är det svårt att göra bra grejer. Ja. Det är ju som du lagar mat hemma. Ska du göra öl så är det bra humle. Ja, det är en bra start. Det är en bra start, och många IPA har kanske 60 gånger mer humle än traditionella lager. Absolut. Om vi återgår till det här. Mm. När du gör en, om vi pratar själva tobaksbladet, när du gör premiumcigarrer, så gör du ju så att du torkar ju det här först och främst, och sen så skälken är ju borta, nu har du ju ingen skälk överhuvudtaget, och sen då har du en höger halva och en vänster halva, så när du ska rulla på täckbladet är ju bebisen, det är det man tar hand om mest, och det är ju absolut den dyraste delen av cigarrer till exempel, så skär du väldigt hårt här. Ja. För här är ju venerna blir ju tjockare desto närmare mittnerven du kommer. Mm. Och vill du inte ha massa vener i din cigarr, då skär du mycket här. Här ute skär du jättetunt. Så fint att bara jämna till det. Mm. För var det sitter mest smaker, det är här ute. Här är det mest smak. Och var det absolut sitter mest smak, det är här uppe. I toppen. Okay. Så när du rullar en cigarr, ja, så lägger du alltid toppen vid tändändan. Just. För en cigarr är ju, den har ju ett naturligt filter. Ja. Och då vill du ha mest smak här uppe. Mm. Och sen jämnar ut det. Ja, ja. Så då ska du göra ett superexklusivt snus en vacker dag. Så ska du bara använda det där. Ja. Då har du ett smakrikt snus på riktigt. Ja. Och så kan du köra... Det här kan man göra till... Ja, så kan vi skicka det till något annat bolag. Ja. Ja.
Då får du göra ett snus med bara det här då. Ja, det är en vacker dag. Det kommer bli jättebilligt. Ja, det kommer bli dyrt. Och så är det lite tryffelolja det där, så ja, det är klart. Lite sötvin. Ja, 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 det är klara. Men du har tagit med lite prylar. Ja, vi kan ju börja med, vi kan ju titta på den tobaken som vi använder idag, som alla använder idag. För så här är det, man följer storebror. Och det finns egentligen två bolag att köpa in råtobaken från. Okay. Och när storebror har varit ute och köpt in tobak, och så kommer de andra bolagen och säger, vi köper samma som dem, fast vi har inte riktigt lika många doser ut. Nej. Så vi vill ha det där ungefär. Mm. Så alla tobakslader eller tobakslager har man samma typ av tobak. Och de använder jag också. För det här är tobak med extremt bra kemi. Okej, okay. Vilket innebär lätt att... Alltså, det... kemin är ju det att man har fått ner... Swedish Match har gjort ett jättebra jobb de sista 20 åren med att få ner de skadliga ämnena som finns i tobak till sina produkter. Yeah. Och de har gjort ett jättebra jobb ute hos tobaksbönder och hela den här biten. Hur de ska behandla vilka typer av frösorter och hur de ska behandla tobaken vid skörd och vid torkning. Mm. Och då sjunker de här ämnena radikalt. Mm. Och det har de gjort ett superjobb. Nitrosaminer, nitrosaminer. Exakt. Benzoylpyrene. Och jag måste också efterleva det. Mm. Jag måste också, min slutprodukt måste ha ett bra kemivärde. Yeah. Så är det bara. Men vi börjar med de tobaken man använder då. Den första tobaken där är en tobak från Argentina, i Salta, en ekologisk tobak, väldigt pratig och osnäll tobak, men extremt bra värden. Jordmånen är nästan bara sand, och väldigt snäll, men har extremt bra kemivärde. Det luktar gott. Mm. Det luktar gammalt. Mm. Och nu kan vi gå till från en av de snällaste tobaken jag använder, den här saltan, till en av dem med lite kick i. Och det här är från Lancaster, Pennsylvania, som Amish-folket. Amish. Folket odlar. Och det här brukar jag jämföra med en liten Kina-puff. Mm. För här har du bra nikotin, hög nikotinhalt. Så det handlar om att blanda lite olika saker så du får upp lite nikotin. Få lite tryck i det och lite... Har även bra chokladtoner den här tobaken faktiskt. Mm. Ja, den där... Det är svårt att beskriva olika lukter. De är ju ganska, de är ju snarlika på ett sätt. Det är ju inte som att jämföra salmiak med vanilj. Nej, det är det inte. De ligger ganska nära varandra i dofter. Och är du inte tränad i det så är det ganska snarlikt. Men den, ja, jag kan känna lite choklad. Den är ändå ganska mild någonstans. Mm, det är mild. Mm. Men ändå, nikotinvärdet är en bra skjuts i den. Men det är något med tobakslukt så här. Så det är något förföriskt där. Ja, men man blir kär. Man blir glad. Man blir glad helt enkelt. Här har du en från Guatemala. Och den lite balla med den här, det är att den torkas i lader. Den här är också i torkade lada. Och den här också, men ladorna här i Guatemala byggs av eukalyptusträd. Odlad eukalyptus. Så den får faktiskt lite karaktär från det. Ja, och det är någonting som jag faktiskt nämnde i min recension av den kraftiga Carlos. Och just att det ska få... Är det tillräckligt för att det ska gå igenom i snuset? Eller är det just den specifika tobaken som får det? Faktiskt, det kan komma igenom. Det kan komma igenom. Jag använde från början... från början så var tanken i kadusen att inte ha riktigt så mycket av den. I craft-kadusen. Men sen var det rent tekniskt i fabriken så var det att packmaskinen grejade inte så... krambart, om man ska säga så. Nej. Så jag var tvungen att ha i med Guatemala tobak i den för att det skulle rinna igenom lättare, för att det skulle ens gå och packa det i maskinen. Därav så vissa kan tycka att craft kan kännas lite svårbakat. Okay. Men det var för att annars skulle jag fått stått och handpackat det här.
Okay. Och då hade det inte kostat, då hade det varit dubbla priset per dosen. Men det här är ändå luft, vad heter det, air cured? Ja. För jag tycker den är lite rökig, men det kanske inte ska vara. Nej, den är air cured. Ja. Det som är skillnaden, om vi jämför soltorkat med alltså lufttorkat. Mm. Skillnaden rent, om vi tar samma tobaksblad från samma frö. Och så låter vi en torka i solen och vi låter en torka in i ladan. Mm. Den i solen blir mer smakrik. Okay. Ladan blir det tar lite längre tid och den blir lite pratigare, lite snällare i smakerna faktiskt. Får man smaka av ladan? Alltså... Ja, det kan du få, men den blir, alltså soltorkningen, det går lite snabbare och, ja. Och då det sätter mera, du får mer smaker från tobaken, ja. Genom det. Jag tycker en del av de här, det går, i alla fall den första är lite så här gammalt trä, ja. Det är lite som att gå in i en gammal byggnad. Va? Jag vet inte om det sätter sig på något sätt. Men... det är nog mer vad det är för typ av tobaksblandningar. Här är lite spännande. Det här är en tobak från Spanien och det här är från Sydafrika. Mm. Samma frösort. Mm. Skillnaden är i jordmånen. Yeah. Sydafrika, där är marken nästan svart. Vi har en väldigt hög lerhalt i jorden där nere. Gränslandet mot Portugal är nästan bara sand i backen. I en moränjord. Och här får du... skillnaden i tobaken blir det att spanska tobaken blir snäll, inte så hög nikotinhalt. Nej. Men har de typiska chokladtonerna som den här frösorten har. Mm. I Sydafrika, här får du mycket nikotin, mycket smaker och kraftfullare tobak. Mm. Kan dofta på spanjacken till att börja med. Spanjacken är lite ljusare. Ja. Pratar man om terroir när det gäller sånt här? För det är... Nej, inte så. I cigarr, ja. Ja. Vissa områden. Alltså jordmån, ja, helt enkelt. Ja. Inte så... Spanjor? Så djupt har vi inte kommit nu sen. Det hade varit jävligt roligt om vi kunde gå dit. Jag var hos någon vinproducent i Alsace i Frankrike. Ja. Och då snobbar de en hel del om terroir. Ja, ja. Du får mineral från, i vinet från jorden. Absolut. Ja. Och det kan jag säga. Jag har ju odlat tobak ute hos mina föräldrar ute på Munse ute på Ekerö. Mm. Och samma frösort har min kusin fått av mig. Ja. Och vi får två helt olika, men vi får skillnader i tobaken. Ja. Var det Sydafrika där? Ja. Mörk. Ja. Ja. Ja, den är neddragen. Ja. Det är intressant att man ofta kan även andra saker, ju mörkare desto mer lukt och smak. Ja, jo, generellt. Mm. Och de här tobakerna är ju det jag har i, det här är ju egentligen grunden. Så nu har jag adderat i craftet två kryddtobaker. Mm. Och den ena är ju en cigarrtobak från Brasilien, Mata Norte, Bahia-området. Och skillnaden mellan den här tobaken är ju att den är bara torkad. Den här är torkad och fermenterad. Mm. Och allt som man fermenterar smakar mer. Yeah. Man lurar fram smakerna. Men man kan inte ta det lika mycket i snus på grund av... Nej, det är kemivärdena. Ja. Men det är så pass mycket mer smak i sån här typ av tobak. Så det går, ger, den går igenom? Ja, den drar igenom. Så tanken är när jag gör snus, det är ju att jag ska jobba mindre med smakämnen och mer med råtobakarna. Mm. Och det är råtobakarna som ska få ge smak. Just det. Och det andra för kemin och så vidare. Ja, Så de andra används i många olika snusorter, så olika smakar du får. De här kan jag säga, de vi har luktat på här innan här nu, har alla... i sina tobaksblader. Okay. Fast de smakar olika på vem som producerar hur de gör det. Men det här är en helt annan grej. Alltså. Mm. Det här luktar ju en helt annan karaktär. Ja. Och det här är cigarr. Det där är cigarrtobaken. Cigarrtobaken, ja. Den blir ett annat djup i den. Man brukar, om vi säger så här. Det här kan lukta lite... lite häst är det vissa som säger om sån här typ av tobak. Mm. Och det där blir hela stallet. Okej. Nej, men det blir ett annat djup. Och sen så har jag ytterligare en för med rök
Alltså vi pratar whisky nu och då vill vi ha in lite rök. Yeah. Nu är inte det här en stökig Ardbeg eller nej, något sånt. Nu är det ju en uppifrån norra Skottland och Glenfarclas är ju en mildare variant. En Speyside. Och då har vi lite typisk piptobak, en klassisk piptobak. Just den här är från Sypen, Latakia tobak kallas den för. Mm. Man tänder en eld in i torkladorna och låter röken stiga upp. Så det är lite röktorkad tobak och det här är ju... Det luktar ända hit kan jag säga. Ja, det luktar nykärad brygga. Yeah. Så kan man säga. Eller en gammal skön eka. Och den är kraftfull. Ja, den är väldigt kraftfull. Ja, det är nykärat alltså. Mm. Kan bara tänka mig vad som skulle hända om man körde 100% här. Ja, när jag gör piptobaksrecept så har du väl max 6% i totala receptet. Mm. Sen blir det för kraftfullt. Mm. Att bara stoppa det där i pipan och puffa på, det blir ingen rolig upplevelse. Och det är väl inte alla som röker pipa som tycker ens om det? Nej. För, den är för mig är det, när jag röker pipa så är det här höst. Mm. Det är liksom, när man, eller vinter när man varit ute, lite nedkyld. Ja. Men det är liksom lite kraftfullare smaker och hela den där biten. Men det är, ofta så går, tenderar man ju på sommaren att äta lättare mat. Mm. Man vill ha lite lättare smaker. Jag dricker sällan en whisky på sommaren. Nej. Det kan jag göra på hösten eller på vintern. Och det är samma när det kommer till pipa. Jag röker mycket lättare piptobaker på sommaren än vad jag gör på vintern. Okay. Så tevärlden har Lapsang Sushang, ja, och tobaksvärlden har Latakia. Ja. Absolut. Sen så en annan lite rolig grej. Idag så är det ju så, då använder man den här snälla typen av tobak eller mildare typen av tobak och adderar med smakämnen. Mm. Framförallt rökaromer. Mm. Fram till 80-talet så använde man den här typen av tobak. Och just den här är från Kentucky. Det är en röktorkad tobak. Sen finns det här är ganska mild röktorkad. Ändå luktar den som en bra barbecue. Det här skulle man ju hänga upp i rummet här. Ja. Det var ju den här är... och det här var ju innan de röktorkade. Ha. Det här är ju en tobak som man inte kan ha för mycket i heller. För då drar vissa värden iväg som jag inte kan. Men addera lite grann av det. Så det ger så mycket när det är tårar. Alltså. Ja. Det är ju synd att det inte är lukt-tv då. Ja, det var väldigt bra. Jag kan sitta och salivera där hemma. Ja, men där är egentligen, där är grunden. Mm. Och ett kraftigt så adderar vi saker och absolut ingen skälk i dem. Aldrig skälk. Kommer du någonsin göra ett snus med skälk? Nej, jag hoppas inte det. Nej. Jag hoppas inte att jag kommer till den punkten att jag kommer jobba med några där jag kommer. Men då är det det, då är det deras. Ja, nej, men då är det ett samarbete där. Exakt. Då kommer jag inte sätta namnet på dosan. Nej. Så står det Conny Andersson på dosan, då är det ingen själv. Nej. Det är bra. Nej, men det skulle jag inte göra. Alltså, jag har ju gjort vissa grejer som där jag inte har satt namnet på också. Mm. Men då är det har jag redan gjort nu och då är det inte, det är bra grejer men det är inte det är riktigt det, är inte det jag vill hålla på med. Du vill köra din crafted-serien. Mm. Så det handlar egentligen om att liksom krydda upp de här standard tobakssorterna med någonting mer speciellt. Ja, nej, men jag försöker ju. Alltså, det finns ju, jag måste ju hålla mig till den här grunden. Och i branschen så jobbar man kanske med ett 100-tal tobakstyper av alla de här 5000 som finns. Man använder 100 stycken. Och det måste jag också göra. Av de här 100 så tycker jag det är 10 av de 100 som är balla i smakerna. Mm. Har bra kemi men också är bra i smak. Yeah. De andra 90 struntar jag i. För de är bara kemi och smakar inte speciellt tycker jag personligen. Och sen så vill jag addera med smakrik tobak också. Och det här är ju att hitta tobaker som jag tycker både från cigarrvärlden och pipvärlden och
och sådana saker där det finns mycket mer smakrik tobak. Och hämta inspiration från de olika andra tobaksprodukterna. Det här med fatlagring är ju sånt man gör inom cigarrvärlden ibland, inte långt ifrån alltid. Så du slutar aldrig att leta nya grejer? Nej, det gör jag inte. Så du har hittat här, Matta Norten, det var den va? Ja. Och Latakia. Mm. Har du något annat på gång? Ja, vi har ett snus som är på gång, på ingående. Och då har jag den här tobaken i. Får jag lukta på den? Ja, den får jag. Den där är extremt unik. Det finns egentligen bara en plats i världen där de odlar den här tobaken. Och det är bara två tobaksbönder i världen som odlar den här tobaken. Så det är den är exklusiv. Ska vi lämna den som en liten cliffhanger kanske till nästa specialare då? Ja, det gör vi. För att den här kommer vara i ditt nästa snus. Absolut. Och det vet vi inte vad det är. Nej. Men vi återkommer om den. Mm. Tack så mycket för att ni har tittat på den här specialen. Och vi ses i nästa. Tack, hej. We'll be right back.